Jag hälsar er, mina älskade kosmiska systrar och bröder. Jag hälsar er med den 5:e filmen i denna serie om 8 filmer för att kunna leva sitt liv i högre andlighet, i harmoni med allt levande, ett liv i kärlek och tacksamhet, ett liv i kunskap och vishet och ett liv i samklang med allvetandet, eller det som många kallar för Gud. Girighet är den tredje av själens motståndare, och även den är en kraftfull och lumsk motståndare, då den ofta smyger sig på individen. Girighetens uppgift är att binda individen vid materiella ting för att på det viset fördunkla individens sinne för alla högre kosmiska och andliga värden. Girigheten binder den individ som inte är uppmärksam vid jordens lägre ting, det vill säga mineralriket. Individen har då förlorat stora delar av vad som kännetecknar en människa, det vill säga kärlek, medkänsla, godhet, viljan att hjälpa sina medmänniskor och inte minst respekten för Moder Jord och kommande generationer. Individen har med andra ord degenererat från människostadiet och avvisat all andlig och kosmisk utveckling. Man har istället identifierat sig själv med mineralstadiet. Girigheten har flera underavdelningar som snålhet, tjuveri och råd, bedrägeri, mutor och korruption, falskhet, hyckleri, lögn. Låt mig här göra fullständigt klart att ingen människa äger någonting av det som finns på jorden. Allt tillhör planeten jorden och skall återlämnas till jorden. Det finns inga ägodelar. Mer riktigt vore att kalla dem för lånedelar, det vill säga delar eller saker som en individ lånat av planeten jorden, vilka med nödvändighet skall återlämnas till planeten senast vid individens död. Vi vill erinra om att alla människor dör och lämnar den tredje dimensionen lika nakna som den gången de föddes. Ingen individ får med sig en enda krona av sina pengar över till den 4:e dimensionen. Allt det som individen strävar sig till under ett jordeliv i girighet är materia och stannar därmed i den 3:e dimensionen, det vill säga den grövsta materia. En summering av girigheten visar att den förhärdar individen och gör den hänsynslös och omänsklig. Individen blir då inte mycket mer än en förstenad form av intelligensia.
Låt oss här klargöra, så det inte blir något missförstånd, att pengar och välstånd i sig inte är något hinder för andlig och kosmisk utveckling. Det är först när girigheten tagit över individen som det blir ett stort problem. Och det gäller även individer med mycket begränsade finansiella resurser. Det slutar oftast med att girigheten förslavar individen, och då har välståndet blivit individens herre istället för dess tjänare. Vi vill avsluta ämnet girighet med följande tänkvärda ord. John D. Rockefeller, som får anses vara en av planeten jordens främsta experter på ämnet girighet, sa kort före sin död följande: världens fattigaste människa är den som inte har något annat än sina pengar. Nästa vecka ska vi tala om sinneskraften fåfängan, som även den är en svår motståndare till själen. Med dessa ord omsluter jag er alla, mina kära systrar och bröder, i allomfattande kosmisk kärlek.